So we've been sitting in quarantine for 3 days, and this is our first day. People look pretty excited to be outside. Now we're currently waiting outside the media to do some photos. And then I think we're gonna head back to hotel and do some practice, you know. What do you say? No one wants to answer me, bro. Yeah, over and out. See you later. Tjena Robin. Du ser inte när du filmar nu. Jo. Hello NIP fans and welcome to Media Day. This is Nico. He loves the media and he loves the vlog. Thank you. Jag får fortsätta nu, Björn. Nu är det vloggmaterial. I think the form is really good right now. I'm very, very confident no matter who we play. Obviously, Mousesports will be the toughest opponent tomorrow. Otherwise, maybe I can do a little tour here. Have you done a tour already? No. Okay, so this is Robin, our manager. This is our practice room. Maybe I can actually flip the camera. So I'm a boomer. Do I press here? Yeah. So this is my setup, coffee device. This is Plopski. This is Hampus. This is Res. This is the new guy, LNC. Well, unfortunately, it's a little bit in the corner. And of course, I have the coach's table, which is some sort of hotel table here. Big ass TV and a bathroom. So basically, this is just a regular hotel room, but we're in practice. There I am again. Bathtub stuff. Very nice setup here. The power cable from the bathroom. I didn't even notice that until now. Goes through here. Lovely. Yeah, so there we go. Tomorrow we're going to play at... What time are we going to play, Robin? 12. 12, okay. See you guys tomorrow. Boom. Trick or treat. Yeah, it's evening now. Today we've been doing the media day, SSD setup, a lot of practice, preparation for, LDLC. So obviously just looking forward to tomorrow. It's not that late, but we're in bed. I'm playing TFT. Trying to relax and sleep early. So can be as fresh as possible for tomorrow. Hope you guys cheer for us and yeah, this is gonna be the first LAN. I'm honestly really excited to just get to play here. Yeah, we can't get terrorists. Kom ihåg, Mikael och Fredrik, ni ska ha smoke åt oss när vi kommer hit. Utan den här passningen så ska vi smoka. What? Använd era smoke så vi är framme. Annars kommer det vara jobbigt. Annars kommer de retake oss. Kan få en smoke här, va? Då vinner man det och tio, va? Alltså, du tar nog. Vad står sig? Alltså, jag undrar, vi har fem och frågor. Vi har lurk, alltså, det kan alltså, jag kommer hålla rygg. Har vi en dude som sitter här uppe? Ja. Gömmer sig. Har vi en dude som sitter här? Jätteok i vinkel, jättesvår att klira. Mm. När det kommer ut så här, liksom. Sen har vi en dude som kanske står exile, får vara chillar, har lite donut, kan pika med här. Har han blivit sett här eller? Ja, man kan inte vara där alltså. Nej, inte. Det är inte ett svårt alltså. Så var de sitta upp och planera så här helt enkelt.
Men alltså vi dödar dem bara här då. Det här är jätteclose angles alltså. Det är jättejobbigt för de saker där. Ja men om det är smog då är det ju giga för dem. Ja men båda ni ska ha smog som båda ni lever. En smokar här och en smokar tempel. Vem är vem? Och då smokar här tempel också. Prata! Vem är vem? Eller i sätet. Jag lägger väl tempel. Niklas, käften man! Jag lägger tempel. Men vi kan gå vidare till sätet. Ja. Ja. Det här är bra. Jävlar alltså. Vad fan är han här? Han äter frukost då. Äggen bra. Va? Mina äggen finns. Mina var fan stenhårda sist. Ja. De var typ torra. Vad fan är det? Det är bättre win-win. Du Hamps. Tänk på att du inte får gamea i de dagarna tyvärr. Ja, jag vet inte. Är det ESL den här? Ja. You must have closed. Ska jag fortsätta? Yes. Men du ser ut som en riktig jätte här nere ifrån. Ja. Så du ser ut som en riktig jätte här nere ifrån. Good news, good news! Jag vill vara team B, för det är bättre. Han hade Ariana Grande, han vill inte fortsätta. Jag vill inte ha honom. Tja. Jag måste in i väger. Det är otroligt. Fredda har någon hel dag imorgon. Man får ta oss i skolan och köra matchen. Ja, det tror jag. Jo. Du, bara, du får inte gå utan dem. Du får inte ha på dig. Du får inte gå utan dem. Jag tycker de är unprofessionals. Ja, men då kan man söka min knackare. Alltså, jag kan ha det. Men hur kan de bestämma vad jag ska få skor på mig liksom? Jag sitter och spelar dataspel, mina fötter är under bordet. Ja, men det är low-key. Är det bara jag? Är du en professional, Hampus? Nej, jag är ju inte det tydligen. Alltså. Jag är ju inte toppen. Eller hur, Björn? Ja, det är säkert att bestämma vilket skolval på. Nej, men det är. Då tycker jag att de borde provida med ett par skor. Ja, men du kan få ett par skor. Om det går här. For good, fattar du eller? Shit. Den ser ju inte vad det står. Det är bara svart. Ja, jag vet, men man kommer och can't pick it up. Ja, det blir inte fokus. Så Robby, du är ingen blogger. Nej, jag är ju inte det. Va? Tänk om jag var anställd för att göra något annat egentligen. Men kan du snacka inte skånska? Nej, men jag kan snacka dansk. Jag kan snacka dansk. Ska vi bara spela en kamp i dag för vi kan snacka dansk? Ja, kom nu, kan vi snacka dansk i kärnan? Ja, alltså, fan har jag ut. Så Robin? Alltså, jag vet inte om jag sket ju i morse, men jag börjar bli lite... Det nu är det på cam. Nico ska gå bajsa. Inte mer. Nu är det på video. Cut. You don't know? No, I don't know. Yeah, it's the furthest. Yeah, it's good. It's good. You have to go into area 5. Let's go. How much is it? Här mår man bra, eller här kan man sova. Hej, vad fan är det här? All right, i det samma bord. Det här är mer här. Oj, vi har fått tandvärme på kanonen. Nej, det bara springer igen med morgon. Ja, plöjer man. Kolla här. De fick 600 alltså. De fick pickar som TD, 300 där, de fick en force och två vapen. Men nej, men det var kul alltså. De spelade skitbra, vi var bara bättre. Ja, de använde såna fuskmolotovs och allting liksom. De är inga gentlemen, skulle man kan säga. Men det spelar ingen roll. 16-6. Shit alltså, jag har en kall jävla alltså. Ska du korta? Vad vill du? Den här blåsningen är i mig, för fan. Hey guys, we just won our opening game against LDLC. We're gonna order some room service and then we're gonna go out, take some fresh air. I think we're playing against Mouse later today. Yeah, we are. Är det Mouse? Yeah. Yeah, it's Mouse. They won against Bad News Bears.
So we're gonna play against Bad News Bears. I mean, Mouse. Ja, då. Yeah, I'm gonna take off my shirt now, so stop filming me, please. Thank you. Han filmar själv. What the hunk, mannen. Nej, jag har inte. Wow, mannen. Du skulle ju gjort den här. Vet du när man så bara kommer ut med en ny tröja. TikTok. Nej, sånt håller inte jag på med. Where are we, Linus? What are we doing outside? What are we doing outside, Linus? Här kommer så boll. Linus, was you the you were the loser in this round? Yes. Yeah, that was not very good. I thought you were very good soccer player. I'm very athletic of myself. Yes, yes, very nice. Nej, inte dig heller. Du får ju säga till när du kommer in. Du får ju... Ska jag inte säga att du ska blogga det här? Alltså. Nej, eller hur? Jag brukar mig på någon fucking bloggare. Det blir bara Fredrik nu. Jag ser inte dina ögon för du är din inflames. Same. Verkligen, T-inchat liksom. Var inte rädda att Linus reacting på his own video. Det kommer funka. Är jag med den här? Det visste jag fan inte. Vad är det för ESL-videon som de la upp? Jag är typ content creator nu alltså. Filma inte mig nu alltså. Kolla, där är boysad. Här står vi alltså. Det är att Bad News Bears och NBA står där. Hej! Hej! Sjung nu, Nico. Hej! Jag kan inte låta Lucas. JC, Rihanna, can you cock? Är du klar? Ja, jag ser det. Jag ska bara ta min tröja. Då går vi alltså. Go time! Ja, ah, men Linus, här står jag och filmar så bara drar... Idag ska vi spela Counter-Strike mot Nasport. Det är en bäst av tre. Vi valde Ancient. Vi gillar Ancient just nu. Men jag tror det blir bra. Fredrik! Ja, Fredrik! Speech of the year alltså. Var det bra att hålla så här när man skulle presentera i skolan? Ja, jag var fett bra. Ja, men det var svenska att komma att ta, alltså man mådde ju piss. Det är inte rakt, jag tycker. Ja, de har inte synts. Det står här, mannen. Det var någon lätt fix för det som att måla någon. Vilken är karriär? Nej. Hallå. Det här är farligt. Herregud. Hör ni mig nu? Hör ni mig nu? Hallå? Hallå? Hör ni mig nu? Hallå? Hör ni mig nu? Perfekt, tack. Hallå? Hör ni mig nu? Det är ingen som kan testa. Jag hör dig! Jag hör dig! Jag hör dig!
Ja, det är perfekt. Du hörs, device. Ja, hör dig. Lite störningsmoment. Kan man ha det så här? Använder man inte här när man är. Det här är min vänstra. Oh, det har blivit lite kletigt. Var så greedy där. Alltså, ni behöver inte vänta på att de ska gå på ett A eller någonting. Våga bara gå in direkt liksom. Så det inte blir, vi behöver inte vänta på den perfekta attacken. Yes, sure. Bara gå bara in alltså. Fattar lätt det där var. Torska pickorna på Ancient och vann ändå ganska lätt liksom. Ja. Jag fattar det bra som CT alltså. Men det känns som att de kan inte göra någonting. Alltså dock är det när de borde ha vunnit. Det var när de hade 5-4. När de gick av. Ja, det är mest tragiska avslutet. Alltså enda runda gick. Alltså jag satt där i min smooth och så hör jag Mollo komma och jag bara nej. Och så bara landar de på de andra. Ja, vi fick comments, Nico. Very nice, very nice to win. I'm happy we qualified. Folk kommer kolla proxy och sånt där. Det var så med när jag skrattade. Ja. Yeah, it was a nice game. Thank you very much. Thanks for the game. I appreciate. Yeah, so we picked Ancient. So we picked Ancient and we won against them with a comeback. So everything went as expected. Yay. Yay.